Vi letar efter Lyckoslantens lyckoidol, Michaela Olin Kottulinsi. Hon ska vara här någonstans. Ja men titta, där är hon ju. Hej, jag heter Michaela Olin Kottulinsi. Först Michaela så vill jag att du berättar vad racing är egentligen. Jag kan förklara racing lite som go-kart. Go-kart vet ju de flesta att man åker på en liten bana och så åker man runt go-kart. Och racing är, man gör go-kartbanan mycket större och mycket bredare och så åker du med vanlig bil. Okej. Mm, eller racingbil då, men. Det låter ju ganska roligt. Mm, det är riktigt kul. Är det många tjejer som kör racing? Nej, i min klass just nu så är vi 2 tjejer och 19 killar. Så det är inte alls många faktiskt, tyvärr. Mm. Varför tror du att det är så? Jag tror att det är svårt för många att komma in i motorsporten som tjejer. Jag tror inte att föräldrarna riktigt pushar på. Det är väl mer mot ridning och gymnastik och sådär. Och sen så tror jag att många kanske inte riktigt vågar. Mm. Att det ser roligt ut men man vågar inte ta sista steget. Och nu när vi sitter ner så här, precis som att vi skulle sitta i en bil. Kan inte du berätta hur det är när man är i bilen? Du har ju riktiga skor och en dräkt och en hjälm. Men hur ser det ut och varför måste man ha det här? Det ser ut så här att man, som du säger, skor, overall, handskar också och hjälm. Och hjälm är för att skydda huvudet om det ska vara en krasch. Och den här overall, skor och handskar är till för att om du skulle börja brinna så skyddar du kroppen. Sen så sitter man i en stol som går ungefär här och så går den ner till rumpan och så går upp på sidan så att man sitter fast riktigt ordentligt. Sen har man även ett fempunktsbälte som det heter. Så då har man en rem som går mellan benen, 2 från sidan. Och 2 ovanifrån, så man sitter riktigt fast i stolen så att man inte flänger runt och kan bli åkok. Okej, men hur är det då? Precis innan starten, hur funkar det? Det fungerar så att man, det är 5 stycken röda lampor. Och först så åker man ut och så lyser alla röda 5 lamporna. Sen släcks de en efter en. När det är 2 lampor kvar, då startar man motorn. När det är 1 lampa kvar, då är det 30 sekunder kvar. Och sen så åker man ett varv och värmer lite däck och får in lite känsla i kroppen. Så kommer man tillbaka, ställer man sig i sin ruta igen och då tänds lamporna en efter en. Och sen när det är 5 lampor tända, då kommer de släckas och det är mellan 0,3 sekunder till 3 sekunder. Och när de släcks då kör man. Men hur känns det i kroppen att veta att när lamporna släcks så måste du trycka på gasen? Det är adrenalin överallt, verkligen. Och man är så himla inställd på de här lamporna och vet att när de släcks då ska jag iväg. För jag antar att det går ganska fort också när man kör racing. Ja, det går fort. 200 km i timmen brukar jag komma upp i ungefär. Är du en snabb person i övrigt? Går hela ditt liv lika fort som på banan? Inte riktigt. Jag gör hellre sakerna 2 gånger och tar riktigt god tid på mig än att göra det jättesnabbt och så blir slarvigt. Så jag är snabb på banan men inte supersnabb. Men jag skulle vilja ställa en sista, lite mer seriös fråga. Vad skulle hända om du stod på starten och precis när lamporna släcks så känner du att du är jättekissnödig? Måste du köra extra fort då? Ja, jag tror faktiskt det. Det var så en gång och då, man glömmer ju bort det när man börjar köra sen. Men det gick lite extra fort när jag var kissnödig så jag kanske får satsa på det.